Tjena! Idag är vi tillbaka med ytterligare en adventskalenderöppning. Och idag ska vi faktiskt öppna en 12 dagars kalender ifrån ingen mindre än Inglot. Och jag har beställt den här från beautybay.com. Och det här är alltså, jag har ingen aning om den kommer till Sverige eller inte, men den går i alla fall att beställa därifrån. Nu ska vi se här. Det här är en 12 dagars kalender ifrån ingen mindre än Inglot. Jag visste inte att de hade adventskalendrar, jag visste inte att det var någonting som de gillade eller tyckte om. Men jag är excited. Jag har testat inte jättemycket från Inglot. Jag tror att det är för att det finns inga butiker här i Göteborg som säljer det liksom. Alltså Inglot finns inte här. Och det är väldigt sällan liksom som jag springer in på någonstans där det finns. Tidigare har jag handlat lite Inglot när vi har varit i Polen och lite sånt. Men det är liksom, jag reser inte så mycket. Jag tycker inte det är så kul och så. Don't come for me. Så ja, jag tänkte i alla fall att vi skulle öppna 12 dagars kalender. Oj, den här åkte ut. Nej men gud. Ifrån Inglot i alla fall. Hela inserten här ramlade ut nu. Vi får se hur det blev på insidan då helt enkelt. Men låt oss öppna Inglots adventskalender. Nummer 1. I lucka nummer 1. Den här var för övrigt inte heller speciellt dyr. 400 någonting. Det här är Inglots micellar water i 25 ml. Jag har inte testat någon hudvård från Inglot tror jag. Alltså nada. Luktar absolut ingenting. Jag har inte testat någonting så jag har inga åsikter egentligen om deras hudvård. Jag hoppas inte att det är massa hudvård, jag hoppas att det är mycket smink i den här. Men det här är i alla fall ett micellärvatten och vad jag har förstått det som så är sminket är fantastiskt det jag har testat. Men hudvården är tydligen helt ok ifrån Inglot. Så den ser jag fram emot att testa. Men första är alltså en liten micellar water. Sedan tar vi lucka nummer 2. Nej. Why though? I en 12 luckors kalender så får det inte förekomma saker som nagelfilar. Alltså det är inte okej, det är inte ens en fullsize nagelfil liksom, utan det är en liten jävla plutt liksom. Jag fixar inte det, det gör mig jätteupprörd. Låt oss inte prata om det ännu mer. Det är liksom inte okej när vi har en så liten. Oh, vi har fått en ögonskugga tror jag. Det här är deras Freedom System Eyeshadow. Och det här är i färgen 09, hoppas att det är en fin. Oj, det var en liten. Den var jätteliten, men jättefin. Det här är alltså en magnetisk ögonskugga som man vanligtvis då stoppar i deras Freedom-system. Eller du kan stoppa den i vilken magnetpalett som helst. Det är en fin typ gold, brons, ganska ljus. Lite gold champagne, bronsig. Jättefin färg. Älskar den här typen av färger och det tror jag också att många skulle göra. Om man fick en sån här liten kalender. Superfin. Den var bäst hittills. Mycket lovande, som sagt, jag har ändå testat en hel del ifrån Inglot, inte jättemycket bara. Lucka nummer 4. Där i har vi, låt oss se. I lucka nummer 4 så har vi deras Intense Night Recovery Face Cream. Återigen, jag förstår att det är väldigt värt att lägga i hudvård i kalendrar, för det är någonting folk kanske köper om. Men en 10 ml liten nattkräm. Inte heller en superfavorit. Jag kan som sagt inte så mycket om deras hudvård. Bara av att öga igenom ingredienserna så ser det rätt nice ut dock. 10 ml, alltså definitivt. Jag kommer nog spara de här och testa för att jag har som sagt testat så lite ifrån Inglot. Så det blir ju roligt. Men lite snålt till som jag ska vara ärlig. Trots att det var väldigt billig. Jag vet det, jag ska tänka på det. Förlåt. Locka nummer 5. Då är det dagkrämen här idag. Ultimate Day Protection då i samma. Serie då eller vad man ska säga. Och de här är säkert nice, det tror jag. Jag har ju som sagt bara inte testat. Så jag har inte så mycket mer att säga, det står bara Ultimate Day Protection. Den ser inte ut att ha något solskydd i sig. Vi får se. 6. Oh my god. Jag har fått en jätteliten beauty blender. Eller en liten blending sponge. Jag tror inte att jag har testat någonting sånt ifrån Inglot. Alltså jag har inte testat några verktyg. Den här känns lovande. Älskar såna här små svampar. Den känns ganska mjuk och härlig. Den där ska jag definitivt spara. Jag gillar såna här små svampar under ögonen eller så. Jag ska ju resa idag. Jag vet inte riktigt när ni får den här videon, men jag är antagligen redan iväg när ni ser den här. Jag sa precis att jag inte gillar att resa. Och sen bara, jag ska ut och resa! Men jag är i Kiruna antar jag när ni ser den här videon. Eller i alla fall i väldigt närtid. Och jag pratar mer om det på min Instagram story givetvis. Så ni får följa mig där om ni vill hänga med mig och Daisy Beauty på i Kiruna. Men en liten svamp i alla fall. Svamplig svamp. Ingen överväldigande liten kalender hittills hörni. 7 har vi här över.
Ooh, lip gloss. I love lip gloss. Jag vet inte hur jag ska få upp dig. Den sitter ju fast här i. Det är inte jättelätt kalender att få ut saker i. För att den liksom, jag fick bryta upp den lite. Den här liksom flappar ju upp hela tiden. Och det är bra om man ska öppna hela som jag gör, men annars inte kanske. Det här är deras Sleek Lip Gloss i någonting, 25 tror jag. Äntligen lite smink. Åh, vilken färg. Okej, ska jag? Ja. Nej. Åh. Jo, jag gör det nu. Mm. Jag hade ju inget kvar på läpparna. Åh, jävlar vad fint. Okej, den här får definitivt följa med till Kiruna. Åh, jävlar så fint läppglans. Behöver inte lägga in det i kartongen igen. Wow, superfint läppstift. Läppglans. Vilken shine, det känns jättebra. Åh, nu är jag excited again. I love it. Lucka nummer 8 har jag här uppe. Och där har jag Glow on Highlighter eller Illuminator. Nu börjar det te sig, hörni. Ooh, Glow on Highlighter. Färgen ser ut som en... Nu ska vi se om jag ser mer utav färgen. Jag ska inte trycka för att jag kanske inte ska ha den kvar. Men det är som en champagne eller lite mörkare champagne. Ooh, älskar flytande highlighter, så jag tycker att det ger ett jättemagiskt glow liksom. Älskar också blanda i foundation och så. Gud vad roligt. Nu börjar det här te sig, hörni. Med lille svampen, det här fina läppglanset som känns... Mm, så himla skönt. Okej, det var 8. Så har vi lucka nummer 9 under. Där har vi deras nagellack i 082. Jag går ju och fixar mina naglar hos en nagelterapeut som heter Berina. Hon heter Berkas Beauty på Instagram. Så jag använder inte direkt sån här, men det är ett ganska... nude, ganska vitbaserat pastelligt nude av något slag i nagellack, och det är väl säkert jättekul tror jag. Jag visste faktiskt inte att Inglot hade nagellack. Men det är ingenting som jag tyvärr kommer att ha kvar. Det står faktiskt nail enamel. Enamel. Det kanske inte är ett nagellack. Jo, men det måste väl vara det. Ja, men det är det i alla fall. Spännande. Sen har vi lucka nummer 10. Lipstick. Okej, nu har den betalat av sig, hörni. Vi har fått ett lipstick från Inglot. Åh, jävla vilken slik och snygg förpackning, hörni. Åh, vilken fantastisk färg. Oj, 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 vad fint. Jävlar. Luktar magiskt. Nu måste jag svälja lite vatten, hörni. Jobbar hårt så att ni får lite kalendrar när jag är borta. Åh, wow. Den här var jättefin. Den här kommer jag definitivt ta kvar. Så himla fint. Jag kan tänka mig att den är jättefin med det här läppglanset över också. Nu när vi har fått ett full size läppglans, nagellack, lipstick. Vi har fått en ögonskugga. Vi har fått en highlighter i bra storlek. Så känns det, börjar den kännas värt alltså. Vi har 11. Och i 11 så är det Freedom System Palette. Oh no. Jag antar att det är till den här lilla ögonskuggan då. Why though? No. Men den här kommer inte gå i här. Ja, kanske. Det är i alla fall ett litet Freedom System. Åh, besvikelsen. När det äntligen börjar det bli bra. Äntligen. Och så är det då lucka nummer 12. Då kan jag ta bort den här som är skitstörig. I lucka nummer 12 så har vi då den sista eyeshadowen. Och det är en matt sådan. Så här såg det liksom ut på insidan. Det hade ju varit bra om den hade suttit fast. Då antar jag att de här två små ögonskuggorna skulle ligga perfekt i den där lilla kompakta. Och där har vi fått en jättefin typ brun. Ganska varm, inte jättemörk brun, som definitivt skulle passa bra ihop med den andra skuggan. Och så ploppar man då i den lilla magnetiska. Jag har inget problem med det egentligen, att det är den i. Det kändes bara lite tråkigt. Någonstans i bild så kommer ni att få en sammanfattning av allting som är i den här kalendern. Jag måste säga att den av, med tanke på att den här, det är bara 12 luckor, den var väldigt billig, 400 typ. Så tycker jag att den ändå var ganska bra, även om jag inte låter så positiv. Full size lipglosset och läppstiftet räddade verkligen upp det. Nagellacket inte alls dumt, jag gillar den flytande highlighten.
Det är inte en dum kalender. Speciellt inte om man vill testa lite Inglot. Och jag är jätteglad att jag köpte den här för att jag har testat så himla lite ifrån Inglot. Så för mig är det alldeles perfekt. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen så syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hejdå!